Gustav har inget hår på huvudet och vi är tillbaka i ett nytt avsnitt av Oskyddat samtal. Ett litet specialavsnitt idag med Omar Makram från podden Sista måltiden. Välkommen. Pro-Palestina. Pro-Israel. Och sen har vi Ali från podden Säga svär. Exakt, inte Sista måltiden. Nej. Och där kör vi pro-Palestina idag då. Pro-rättvisa först och främst. Och sen blir det för min del automatiskt pro-Palestina. Mm. Det blir så, för min del. Vi ska lösa konflikten idag, kan man säga. Exactly. Det är det som är så skönt liksom. Let's do it! Ja. Nej, men varmt välkomna. Kul att ni vågade ställa upp på den här otroligt känsliga frågan ändå. Är den frågan känslig? Ja, det är helt galet. Bro, det är under en sten, eller? Folk protesterar i tusentals runt hela världen. Senast igår i New Yorks centralstation så för en organisation som heter Jewish Voice for Peace. Ungefär 10 000 människor i New Yorks centralstation med religionen judendom som var att protestera mot det här kriget. Hur inte det är en känslig fråga? Det är hela världen är engagerad. Kolla Johan Perssons kommentarsfält på Instagram. Exakt. Han försöker bara äta en kurv där liksom. Det är 3 000 som vill mörda honom typ. Exakt. Till exempel. Men precis, hashtag vi kräver att ni två löser den här konflikten nu. Jag är C-kändis så jag kräver det. Okay. Men just för att det här är en så otroligt infekterad och komplex fråga så vill vi verkligen att ni håller en riktigt låg nivå i kommentarsfältet sen. Så att, nej men försök att hålla det civilt och sådär. Jag tror att alla är emot basic grejer. Ingen vill att typ civila människor som är oskyldiga ska dö. Det är liksom alla är överens om det tror jag. Tala för själv nu. Så jag tänker att vi kan skippa den biten och så försöker vi titta på lite mer lösningar. Orienterade grejer, men först måste vi vara överens om lite grundläggande grejer kanske. Mm. Typ, hur uppkom staten Israel kan vi tala om lite och hur ser styrningen ut i de här platserna? Vi landar i en lösning, men vi börjar kanske lite historia. Men ska vi låta Ali börja presentera historien? Absolut. Vi får den arabiska versionen först. Ja, och sen kör vi Omar. Kan vi bara tillägga en sak om Omar som är intressant för de som inte vet, är ju att du är från Irak, va? Yes. Och du är från Egypten. Right. Och du var ju väldigt pro-Hamas i tidig ålder. Ja, det var min barndomsdröm att joina Hamas och döda judar. Så du har svängt och det är lite intressant, vi kommer väl till det kanske. Alla drömmar slår inte in liksom, ni vet det. Varför tar vi hit terrorister till Sverige? Och just då så Omar, din jävla invandrare, prata svenska idag. Här pratar vi svenska. Nej, och okay. Ignorera det Gustafsson kommentarsfältet. Vad är det för jävla PK Henrik Jönsson grejer? Nej men det är sant, jag håller med. Jag tycker, sluta be mig åka hem, jag bor här, jag kommer inte, det här är mitt hem. Snälla lägg av, okej? Okay? Och sluta sig offerkofta, det här är en sanning, det är en historia som jag berättar. Verklig historia. Så att, känner ni att vissa i den historien är offer så är det för att de är det. Och en tredje grej, be mig inte åka ner dit och kriga och sen kalla muslimer för barbarer. Okej? För ni ber mig på ett sätt åka ner och skydda dem då. Och sen säger ni, men var tyst annars. Så att, jag fattar inte. Okej? De här tre kommentarerna, säger ni en av dem, då är ni riktiga bottar. Ni och en bot som har programmerats av en ingenjör på ett tv-spel är ingen skillnad på. Undrar vad kommentarerna kommer vara nu liksom. Okej. Kanske frågan är känslig. Det är jättekänsligt. Det är jättekänsligt. Grabbar, jag säger så här. Det här är jättekänsligt. Det kommer vara mycket känsla och mycket ilska. Och jag är från Irak. Ni berättar Omar från Egypten. Och det finns en orsak till att jag som iraker är väldigt engagerad i frågan. Och jag kommer berätta det också under samtalets gång. Men vad hade du, vill du dra igång lite historia? Absolut. Där? Din version av historien, kan man säga så? Min version av historien. Det här är historia, etablerad. Skulle ni, eller Omar, eller någon av er ha ifrågasättningar av den här historien så är det bara att säga till. För det här är liksom det som finns att hitta på nätet när man gör en research om vad det är som har hänt. För jag, Gustav och Victor kommer nog signa ut lite grann automatiskt och sen kommer nog Omar så fall få avbyta och så vidare. Ni får också ställa frågor och så vidare. Men vad heter det? Så det här jag kommer berätta det här i cirka 5 minuter. Jag har gjort en sammanställning av hur staten Israel kom till. Hur uppstod konflikten? Varför uppstod konflikten? Och vart vi är idag ungefär. Och sen därifrån så kan vi utgå till det som skedde den 7 oktober. Vi svarade 7 oktober. Okej. Så då börjar jag. Och då är det araber i Palestina är under Osmanska rikets kontroll. Det här är i slutet på 1800-talet. Och då skapas en sionistisk rörelse.
Och deras mål är att etablera en judisk stat till följd av det förtryck, förföljelse och hat de fått bemöta i Europa de senaste århundradena. De hade tre val, antingen att välja Uganda, Palestina eller Argentina att etablera den här judiska staten på. Men brittiska kolonialmakten övertygade zionistiska ledarna att välja Palestina av politiska intressen som kan gynna västvärlden genom bevakande av intressen i Mellanöstern och handlingsvägar till Asien. Och den här människan som startade zionistiska rörelsen, han heter Theodor Herzl. Han är österrikisk journalist, eller han var, han är död nu, det här. Men på 1800-talet. Ali, förlåt, varför började du där? Vill du börja i bibeltider? Jag vill börja 1200 innan Kristus. Så först, du vet det. Men fanns vänta. Får jag bara berätta färdigt, sen kan vi gå tillbaka till Bibeln. För det här, då måste vi gå alltså tusentals år tillbaka. Absolut. Och det kan vi också göra för att bevisa vem som har rätt till marken. Och förresten, jag måste bara grabba, tror ni på Gud? Jag gör inte det. Du gör inte det. Så varför tar du upp bibelargumentet då? Det är inte bibel, det är historia. Det är inte bara Tora. The Israelites, de uppstod som etnisk grupp i det området. Ja, och de är ju Abrahams ättlingar. Och Abraham är en profet enligt religionerna. Så att det här är ju ett bibliskt argument. Det är inte, de fanns. Att det finns i Bibel och i Koranen, det finns Bani Israel. Mm-hmm. Det betyder inte att de inte fanns i verkligheten. De fanns i verkligheten. Okay. Det är historia. Okay. Så de israelerna, de kommer från Canaanites. Ja. Som har varit i det här området. Stämmer. Okay? Och de bodde där och de hade Kingdom of Israel och Kingdom of Judah. Yes, och de här och varade typ 200 år som max. Det är deras land. De uppstod där som etnisk grupp. De hade deras kingdom där, okej? Okay? Och du kommer från Irak. Du borde ha egentligen skuldkänsla. Det var Assyrien och Babylonien som förstörde kingdom. Bro, alltså så där långt tillbaka i historien. Jag vet inte om det är relevant nu. Alltså. Varför ska vi kriga om någonting som skedde för 4000 år sedan? För 4000 år sedan. Hur relevant är det idag? Och en annan grej, när du säger det här är deras land. Ja. Låt oss då gå tillbaka till den tiden då judarna var där. Ja. Hette de Goldenberg i efternamn, de judarna som var i det här landet? Hette de Varsavovic eller Sharon i efternamn? Var det de som vandrade med Moses i öknen från Farao? Judarna som var det judar från, var där, Var det judar från New Jersey, Tyskland och Polen som hette Krakovic? Var det de som vandrade med Moses? Nej. Exakt, så det finns skillnad på judar och judar. Du är ättlingar till de som... Förslavats och displaced. Det spelar absolut ingen roll. För det här, de judarna du pratar om, de såg ut som du gör. De judarna som är i landet idag, de ser ut som Gustav gör. Ali, det är helt Ali, fel Ali, typ Ali, av Ali, om mig. Gustav, Filip, det här är ni. Om du gör ett DNA-test på... Det är olagligt i Israel, bara så du vet. Det är olagligt att göra DNA-test. 23andMe. Eller My Heritage eller någonting sånt. Ja. Det kommer visa sig att du är jude som etnicitet. Okay? Ja. Så det är inte bara religion. All right? Och då, varför det är viktigt att prata om det? Eftersom efter att Kingdom of Israel och Kingdom of Judah har förstörts. Okay? Det skedde displacement, slaveri av judar. Och efter det kom till slut romarna. Och det var slakt på judar också. Det är under den tiden där judarna du pratar majoritet. Om, det är palestinierna idag. Det är samma folk. Nej. Jo, vissa kanske konverterar till islam med tiden. Vi kan prata återigen, de här judarna du pratar om ser ut som du gör och som jag gör. De ser inte ut som Gustav, Filip och Viktor. Och det är de som är i Israel idag. Det är de som ser ut som Gustav, Filip och Viktor. När invaderade araberna området? Det här var under den andra kalifen Abu Bakr. Det var Omar ibn Khattab 637. Det är då araberna kom till och då området. Fanns inte en enda jude i det landet. Det fanns inte en enda jude, för romarna hade jagat iväg dem. Och Omar sa, han frågade ledaren som var den romerska härskaren i det landet och sa, vart är judarna? Det här är ju deras mark. Och då sa den här härskaren att vi har jagat iväg dem, det bor inga judar här. Och då fick den här arabiska kalifen tyckte inte om det, han sa de har rätt till den här marken. Så han hämtade 80 judiska familjer från Medina och bosatte dem där för att det skulle vara rättvist. Okej, okay, så två saker som du säger. En, det fanns judar där men de blev majoritet, okej?
Andra saken är att det är, som du säger, deras land. De är the natives av det här området. Men okay? Habibi, vissa konverterar från judendom till islam. Det är samma folk. Det betyder inte bara för att en nu kananit, palestinier, Israel gick från religionen judendom till islam, som många väljer att göra, konvertera, så betyder det inte att han inte har rätt till landet helt plötsligt. Landet är inte bunden till en religion. Om du är jude får du bo här. Nej, nej, nej. Inte religion. Landet är bundet till folket som bor där. Och om jag men det här är en intressant fråga dock. För att vad som är bundet till nationalitet. För där skulle man ju hävda att om kultur är det centrala för en nationalitet. Eller om alla svenskar skulle flytta till Thailand, så blir ju Thailand då kanske Sverige till slut. Mm. Alltså det, vad är det som definierar, som sagt, vad ett land är annars? Liksom? Exakt, och grejen är det här med nationalism. Det här uppkom för typ 100-200 år sedan bara. Det var ingen grej innan det. Det är sant. Men det också finns en annan sak. Varför det är viktigt i just det här fallet att prata om så långt bak i historien. Okay? Vi måste titta på vad som hände judarna under den tiden efter de har kickats från deras hem. Men är det rätt nu om finnar kommer till Sverige och bara vi var ett land ut, det här är vårt? Är det rätt? Jag måste bara nu att Native Americans nu börjar slakta vita Americans och bara det här är vårt land? Jag måste bara tala till punkt. Men det funkar, det här argumentet funkar inte, för det håller inte. Om du bara låter honom tala till punkt där, Alice, ska du också tala till punkt? Jag förstår att du är jättekänslig när det är den frågan, men vi måste tala till punkt för att förstå varandra, okej? Okay? Så, vad gör du? Du är polis och moderator här. Du får ju steppa upp och ta det. Det blir dålig stämning. Jag kommer bara in ifall de börjar slåss. Jag väntar, det är därför jag är här. Så här. Jag tror att det först för att kunna prata med varandra, vi måste tona ner. Det går inte, känslorna. Jag är ledsen. Det kommer gå som det går. Kan försöka, jag tror på dig. Det kommer gå som det går och vi gör vårt bästa. Men ska vi fastna i det här bibliska? Det finns bättre människor att svara på det bibliska. Det är inte bibliskt. Det är historia. För 4000 år sedan, men jag pratar om historien för 200 år sedan som kanske är mer relevant till konflikten idag. Men om du låter mig att prata till punkt, jag kommer till varför det är viktigt. Ja. Okay? Så, du har kickats från ditt hem och throughout history det är pogroms. Du förföljs, du mördas, du diskrimineras emot över hela världen ständigt. Europa, arabvärlden, vad som helst. Och du påminns hela det där tiden. Är inte, de förföljdes inte i arabvärlden på 1700-talet och så här. Hur menar du? De förföljdes inte. De levde med araberna innan britterna. Det fanns inte diskriminering, menar du? Det fanns, de levde som vanliga människor. Araber diskriminerar också araber. Alltså, de levde som vanliga människor. Muslimerna diskriminerade mot kristna, diskriminerade mot judarna. Hur diskriminerades de? Det fanns till exempel, om du tar Omar ibn Khattab charter i Egypten, det fanns tydliga regler och vad du var inte ens tillåtet att ha din frisyr samma som muslim. Det var inte tillåtet att ha en byggnad som är högre än en moské. Så det fanns mycket, mycket. Det tillåts inte att bara, det var bara muslimerna som tillåts att bära vapen. Det här är i så fall Egypten. Jag tror inte det var så här hela Mellanöstern. Det är muslimerna, det är Omar ibn Khattab. Ja. Men i alla fall, det fanns diskriminering. Det är också, det är fakta. Okej, men får jag fråga dig då, när du nämner diskriminering, när inkvisationen skedde i Spanien och judarna jagades ut ifrån Spanien, vart flydde de? Men vad spelar det för roll? Det spelar roll, vart flydde de? De jagades ut av katolska kristna ifrån ett land som antingen tvingar dem att konvertera eller mördar dem. Så många flydde, både muslimer och judar, vart flydde de här? Jag vet inte. De flydde till Nordafrika, vilket var ett muslimsk Det finns olika grader av diskriminering förstås. Så det, nej, jag håller med dig. De flesta pogroms som skedde mot judarna, de skedde i Europa. Och de sista pogroms som skedde, som ledde till att de vill också flytta från Europa, det var i Polen och Ryssland mest. Så det jag försöker säga, att om du genom historien förföljs hela tiden och dödas hela tiden, du blir också påmind att du behöver gå tillbaka till ditt hemland. All right? Så det är därför också idén har uppstått igen, att de vill ha sitt hemland tillbaka. Ja, men Native Americans då, de har ju också fått utstå med diskriminering och utpressning och hat och hot, och de fördrivs. Ska de nu också bli aggressiva och kanske Ryssland ska beväpna dem och kriga med USA och säga det här är ett land? Så här.
om till exempel... Alltså det funkar, det här argumentet funkar inte på grund av att om vi ska ta israelerna och judarna som exempel, varför inte alla andra också? Så här. Det är bara konstigt. Så det är därför det inte funkar, för det är inget argument som håller. Det kommer inte att hålla om världen ska se ut på det sättet. Så här. Och det är omvänt. Det är araberna som inte accepterade att judarna ska ha absolut, en stat. Jag tänkte komma till varför om jag fick fortsätta berätta historien. Men det är också intressant med den bakgrunden. Det finns en biblisk historia. Det är inte bibliskt, det är historia. Bibeln skriver väl en del om historia. Som sagt, bibliska figurer har ju funnits på riktigt. Jesus fanns säkert på riktigt även om han inte gjorde vatten eller vad säger, till vin och sådär. Liksom. Alltså, det är riktigt historia som också... Självklart, det stämmer. Han gjorde vin till urin. Just det. Men folk också konverterar. Många judar har ju blivit muslimer faktiskt. Så att, och kristna blir muslimer blir ibland kristna. Det går fram och tillbaka. Så det gör inte att om jag konverterar nu, jag har inte rätt till det här landet. Det funkar inte så. Nej, absolut inte. Det handlar om folket, återigen. De som jag försökte säga tidigare. De som är från det landet ser ut som du och jag gör, Omar. Och det är det palestinierna gör. De som kräver det här landet idag, de ser ut som Viktor återigen. Och det är liksom, det här är kolonialister från Europa och USA som kommer och kräver att få det här landet till sig. Om vi pratar kolonistretorik, vi kan säga att araberna som är kolonisterna, det är de som invaderade Jerusalem ju. Absolut, det fanns imperialism, men det här, då pratar vi för 1500 år sedan, och vi vill ju tro att vi har utvecklats 2023. Men koptarna till exempel i Egypten, de är natives av Egypten, okej? Okay? Så de är 10% nu, det var deras land. Hur många har konverterat av dem till islam? Av koptarna? Majority skulle jag säga. Egypterna, de är en blandning. Lyssna, jag är iraker mina förföräldrar innan islam kom var inte muslimer. Så det betyder inte att islam har stulit mina förföräldrars identitet. Det beror på. Det finns en skillnad mellan att konvertera till religion och att etnisk tillhör inte det landet. Okay? Så det finns etnisk DNA, det finns en skillnad mellan egyptier och kopter. Det kan visas om du tar till exempel, jag är typ 1% kopt. Så det finns en skillnad genetiskt. Det är inte religion. Men jag är säker på att om vi kollar genetiskt på Viktor, Filip och Gustav så kommer det också finnas skillnader. Ska vi därför skicka tillbaka dem där de hör hemma rent genetiskt? Det är en del av historien eftersom det är många palestinier till exempel och många araber som säger att judarna, israelerna har ingenting med det här landet att göra. Nej, det är ingen palestinier som säger så. Vi vet att det bor judar där. Och vi vet att judar ska få bo där. Men vi vill inte ha västerländska kolonialister som mördar och fördriver och förtrycker människor. Det är det vi säger. Självklart ska det bo judar där. De har rätt att bo där som vilken annan människa som helst. Det ska inte komma någon människa från Polen, Tyskland, om vi tar Sverige som exempel, från Finland eller whatever, jag kommer dra bättre exempel sen när jag är färdig med historien, komma in i Philips hem nu här vi sitter och driva ut han från sitt hem och säga det här är mitt nu. Och sen så kommer staten och säger du har rätt, ut härifrån, det här är hans nu. Det funkar inte. Men får jag bara fortsätta historien? Litet avbrott av bara en sån... Ja, och förlåt lyssnarna om jag är lite hypad. Det är som sagt, det är känsligt ämne och jag kommer berätta också varför det är känsligt för mig senare. Men hur som helst, så vi etablerade då att britterna gav de här sionisterna i Palestina som land på grund av intressen i Mellanöstern. Och då har 1915-1916 britterna har utlovat Palestina som en självständig stat till araberna, för det bodde araber där. Men de sa, om ni gör revolt mot osmanerna så kommer vi ge er det här landet, sa britterna till araberna, för britterna ville liksom hjälpa till i revolten. Och araberna gjorde revolten och lyckades ta över Mellanöstern ifrån osmanerna. Och den 2 november 1917 då gjorde man Balfour-deklarationen och då sviker britterna araberna och drar tillbaka sitt löfte om att ge den här marken till araberna. När är vi nu i tiden? Vilket år? Det här är 1917. 1917. Så britterna sa, gör den här revolten mot osmanerna och din får landet. Sen drog de tillbaka det här löftet och då utlovar man genom Balfour-deklarationen att en del av Palestina nu ska vara hem åt judar. Den deklarationen tillfördes Lord Rothschild. Lord Rothschild var en av världens mäktigaste män och han var med och
utförde den här deklarationen. Hur som helst, 1922, Palestina blir ett brittiskt mandat och därmed låter sionistiska fullfölja sin plan genom att få så många judar som möjligt att emigrera till Palestina på mindre än 10 år. Antalet judar i Palestina mer än fördubblades. Sionisternas kampanjslogan var ett land utan folk till ett land utan land. Ett land utan folk till ett folk utan land. Och många judar nappade på det. Men trots judiska flyktingtrycket till Palestina så var ändå araberna en överlägsen majoritet. År 1931, araber, cirka 900 000, judar, cirka 180 000 antalsmässigt. Men med Hitlers och nazisternas genombrott i Europa så ökade flyktingströmmen till Palestina ytterligare. Vid det här skedet börjar spänningarna att ta fart mellan britterna, sionisterna och andra sidan araberna som leder till en del väpnade arabiska revoltförsök men misslyckas. Förlåt. Du skippar väldigt viktiga händelser här. Vilken? Till exempel den antisemitiska anti-jewish aktioner som hände under den tiden. Yes, men återigen. Vi pratar om flyktingströmmar från Europa till Mellanöstern. Så det här handlar inte om judar i religion. Ja, men du har skrivit till andra världskriget, hör. Nej. Jag är fortfarande på, vilket år är jag? 1931 är jag fortfarande. Så det här är innan andra världskriget. Okay. Det här är när Hitler börjar komma. Mm. Är det här kul eller? Alltså, är det bra att jag läser? Jag kanske, det är svårt. Vi kommer bara klippa bort det här. Det är svårt att läsa också när man vet man kan bli avbryten när som helst faktiskt. Men, alltså, det är inte kul som en komedi, men vi är intresserade av att lära oss historien. Men, okay. Du kan ju låta han fylla in bara ifall det är något. Absolut. Så det här är vid Hitlers genombrott. Det här är när de börjar. När han blev stor liksom. Ja, när han börjar. Kan jag fylla på innan mellan 1917 och 1931 då? Yes. Okej. Så under den tiden egentligen Jewish migration började i slutet av 19th century. Det har inte tagit fart innan 1920, men det har börjat innan redan med sionismen och sånt. Och det började med land purchases och acquiring mark och sånt från lite från palestinierna, lite från staten och lite från typ landlords som svenska nu, Omar, svenska. Ja. Landlords, säger man landlords. Markägare. Ja, som inte bodde egentligen, som araber som bodde i Egypten till exempel och sånt. Mm. Så och efter 1917 och så började araberna, det började friktion mellan araberna och judarna där. Mm. Och det börjar en väldigt intensiv anti-judisk sentiment bland araberna. Återigen, det handlar inte om religionen judar, det handar om kolonisatörerna som kommer från andra delar av världen och tillskrivs i religionen inte, judendom. Det är inte. Men jag vill bara att vi gör det väldigt tydligt att det här handlar inte om en konflikt mot religionen judendom som många försöker måla upp. Det, väldigt, väldigt viktigt det att vi etablerar det här. Det handlar om en sentiment emot judar som vill ha en stat, okej? Okay? Kolonisatörer som tillskrivs i religionen det är judendom. Det är deras land ju. Kolla, vem från Polen han kommer heter Krakowicz i efternamn. Hur kan han se det här i mitt land? Det går inte. Polen ser inte dem som det går inte. Så om jag hittar nu Pols, en bok, jag kan de mördade dem ju. De flydde eftersom de mördade dem i Polen. Så det var pogroms i Polen och Ryssland. Och sen säger han, det här är mitt land. Jag blir mördad där, så nu är det här mitt land. Det är där han kommer ifrån. Vem? Ättlingarna ursprungligen. Ja, men hur funkar det? Alltså Gustav, nu din för 4000 år sedan, du har en farfar någonstans i världen. Ska du nu gå och slakta afrikaner om din farfar kom från Afrika? Ingen och i världen slakta honor. Ingen i världen accepterar dig, okej? Okay? De slaktade dig i Polen och Ryssland. Du kan inte säga. Så ja, om jag har en förfäder för 4000 år sedan och jag blir utsatt nu, ska jag gå till någon annan och slakta den då för att min förfäder för 4000 år sedan? Nej, de slakta. Flytta tillbaka till dina. Ja, men sen man blir bemött med motstånd. Okay, man blir bemött i alla fall. Och det har skett slakterier och vi kommer komma in på det här. Det har skett folkmord och vi kommer komma in på det. Det sentimentet som återigen, är... Återigen, jättekonstigt. Det sentimentet som har börjat vara emot judarna, det har utvecklats till antisemitism generellt. Så du har riots 1920, Nebi Musa riots, Jaffa riots, Hebron massaker, där många judar
har slaktats, okej, okay, av araberna. Det var chanting Jews are our dogs, eller Yahud Kelebna. Och det börjar eskalera på det sättet. Och judarna då, de även gått till britterna och sa att de vill ha skydd. Okej, okay? Det är inte tillräckligt med skydd för dem. Och britterna vill inte skydda dem på det sättet. Och de börjar beväpna sig. Vilka de? Judarna. Ja, de fick hjälp av britterna. Jag tänker, bara för att bryta in här. För att även om, Alex, som du sa, att det är så här, från början, om man kan jag kalla för kolonisatörer, som hatet var mot specifikt från början och inte mot judar som helhet. Mm. Det är inte omöjligt att saker över tid, att det blöder över till hat mot alla judar. Alltså linjerna suddas ju ut. Linjerna suddas ut, så det blir ju ändå att man börjar hata judar. Men vi behöver etablera väldigt tydligt, för många försöker måla ut det här som att det är muslimer som hatar och därför bör man slakta muslimer och islam. Muslimer, ingen muslim som är en rättvis muslim kommer säga nej, men vadå, det är judar bör utplånas. Ingen kommer säga det. Men sen finns det galna människor i alla religioner, precis så som det finns judar som säger vi bör slakta dessa barn, för det finns. Ali, kan vi vara ärliga nu? Hur ser antisemitism ut i Mellanöstern nu idag? Inte bra, det har du rätt. Jag måste bara säga ärligt. Alltså, man har ju svårt med religionen judendom idag på grund av allt det som händer. Men islam säger inte hata judar. Det måste vi etablera. Nej, det beror på. Sant, men sen bara titta vad som sker. Men sen att en människa blir arg för att den ser sin broder i en annan del av världen bli utsatt och mördad, det är klart att man blir så, men fuck de här människorna. Men det finns många delar av islam som är också väldigt antijudiska. Absolut, absolut. Ja. Och det finns många delar i judendomen som är väldigt antikristna och muslimer och allihopa. För de anser sig vara det utvalda folket av Gud. Men du vet den där hadisen... Jag vet inga hadither, jag är ledsen faktiskt. Jag kan vara ärlig och säga, jag kan inte diskutera hadither. Alltså, det finns många hadither och sen finns det hur starka hadither... Sahih al-Bukhari. För er som inte att vet vad hadith det kommer är. Det kommer bli krig mellan muslimerna och judarna tills träden och stenen ser... Oh Muslim, there is a Jew behind me, come kill him. Det är en hadith till exempel. Jag trodde på den till exempel. Mm. Och det är bidraget till min antisemitism då, när jag var muslim. Så bilden är mycket mer komplex än så. Och araberna i det området, de har blivit antijudar generellt på grund av det friktionen som hände. Just det. Okej, men förlåt Gustav. Nej, jag tänkte säga, för att alltså, oavsett vem som har rätt till landet eller inte, jag vet inte om det är en claim som är så relevant liksom. Vi kan väl titta. Det är ingen relevant claim. Alltså för 4000 år sedan hade jag föräldrar här, nu är det mitt. What the fuck? Ja, jättekonstigt. Men oavsett, så nu för om du inte accepterar att vara åslaktas av varje land. Nej, jag tänker logiskt. Alltså vad är logiskt rimligt? Det här är inte logiskt rimligt för mig. Jätteorimligt. Hur som helst, vi kan fortsätta, för du pratar om att araberna utsatte judarna för slakt och så vidare, och att britterna försökte hjälpa judarna. Nu hoppar vi lite med åren. Ska vi se här. År 1946 så sprängde King David Hotel i Jerusalem. Det här hotellet var ett fäste för brittiska armén och underrättelse. Och det var judiska militanta terroriströrelser som hette, jag tror det var Haganah och det var någon annan. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Det är inte Haganah, det är Irgun. Irgun. Exakt. Och Irgun, skaparen av Irgun, skapade också partiet Likud, som är det partiet som styr i Israel idag. Det här var en terroristorganisation och de bombade britterna som hjälpte dem i King David Hotel, för de ville få ut britterna också för att kunna fortsätta med sin slakt med araber. Självklart, det kanske har varit fram och tillbaka, men britterna beväpnade de här människorna och ändå går de och spränger och jagar iväg dem för att fortsätta sin terrorism egentligen. Det är sant att Irgun har gjort det, men det är också viktigt att säga att Haganah, som är core som blir IDF, ja, de hade en clash med Irgun och de hjälpte britterna under en tid att gripa Irgun-medlemmar, och Irgun var en del av Haganah egentligen, men Haganah hade en defensiv approach, de ville inte vara offensiva. Och det är Irgun som inte vill göra det. De vill vara mer aggressiva, mer offensiva. De splittade från Haganah då. Just det. Du nämnde Irgun som att de gjorde någonting bra. Nej, det är Haganah. Ja, förlåt. Nej, men vi pratar om Irgun nu. Irgun är inte bra. Okej.
Haganah, förlåt. Ariel Sharon, han var ledare i Israels, han var premiärminister i Israel 2001-2006, och han var befälhavare för Haganah under ett folkmord som skedde på palestinska flyktingar i Sabra och Shatila i södra Beirut. Han var befälhavare i Haganah som möjliggjorde det här folkmordet på flyktingar, folk som bodde i flykttält. Så att de spärrade av in- och utvägarna, och man tillät människor gå och massakera, peppra dem till döds, flyktingar som inte hade vapen, de var i flykt, de ville leva i fred och hitta ett bättre liv. Slakta dem, avrättningar, massa avrättningar, och det här har upprepats vid flera gånger. Och det här var då Haganah och Ariel Sharon som var ledare, han var befälhavare för Haganah. Hur som helst, vi måste gå tillbaka i historien här, sorry boys. Så, 1947, vänta, vart är vi nu? Ja, britterna börjar, britterna beväpnar judarna och man hjälper till dem för att etablera och kunna ta fäste vid den här marken. Men 1947, britterna har precis utkämpat andra världskriget, och med det är en ny supermakt på farten. USA, britterna lämnar den palestinska frågan till USA. USA genom FN som tillsammans med de allierade staterna bildat gör en delningsplan av Palestina. Trots att araberna fortfarande är nästan dubbelt så många som judarna, så innebär delningsplanen att mer än hälften av Palestina ska hamna under sionistisk kontroll och Jerusalem som internationell zon. Hängde ni med? Okej. November 1947 röstade FN för den här delningsplanen, och med det börjar judiska militärer trupper ta kontroll över dessa områden. Men även utanför FNs utlovade områden, två beväpnade grupper, Haganah och Irgun, börjar marschera mot arabiska byar och fullfölja sin plan. Plan Dalot, som den kallas för, där framgår det: gain control over the Jewish state, gain control over Jewish settlements outside the borders of Jewish state, destruction of villages, setting fire to blow up and planting mines. Men du kan väl få svenska? Ja, jag vet, men det här är, jag har sammanställt. Kom ihåg att jag är rasisten. Så vad heter det? Ja, de här Haganah och Irgun gjorde den här plan D, plan Dalot, vilket var att man skulle bränna byar och man skulle kontrollera fler mark och områden. Och detta skulle gälla bosättningar eller byar som var svåra att ta kontroll över, alltså där araber bodde. Om detta inte funkade heller, så fördrev man bort invånarna i dessa svårkontrollerade byarna. Expelled outside the borders of the state. Med det så stod flera byar tomma, villages emptied. I deras plan D framgår även occupation and control of Arab villages along main transportation arteries. Okej, det här är jätteviktigt. En stor och känd massaker bröt ut i Deir Yassin, som är en by i Palestina. Till idag så vägrar israeliska myndigheter att släppa de hemlighetsstämplade dokumenten kring den här händelsen. Men i en FN-rapport framgår det att cirka 100 personer ska ha blivit massakrerade. Det framgår i rapporten: women and children were stripped, lined up, photographed and then slaughtered. Okej, men nu har Filip somnat här. För då är din poäng att man försökte med en tvåstatslösning där från USAs håll och så vidare och så vidare. Mm. Och så bröt israelerna mot det, och de har expanderat nu. Det är lite det. Vill du försvara det, om vad man ska kalla det? De bröt inte emot det. De bröt inte emot det. Det är israelerna, de accepterade egentligen det som UN ville 1947. Det är araberna som vägrade. Och de... Men det är klart, alltså det är svårt att släppa sin mark. Ja, absolut. Ali, du vägrar båda historiska argument och... Jag nu, vägrar och, inte. Vi har, om vi släpper historien helt... Ja, mycket, har, mycket bra. Vi har nu en verklighet, okej? Det som palestinierna har vägrat tvåstatslösningen sedan 1947. Palestinierna kan inte ha fred, de vill inte ha fred. Du kan inte ha fred och from the river to the sea samtidigt. Okay. Men man accepterade ju under Osloavtalet 1992, tror jag det var, då Issaf Rabin var premiärminister för Israel och Yasser Arafat, de kom fram till att acceptera tvåstatslösningar som var ritade från 1947 gränser, och det är den här kända när man ser Gaza och Västbanken. Västbanken skulle tillhöra palestinier och Gaza skulle tillhöra palestinier. Då var vi som närmast liksom. Då var vi som närmast. Och vad hände med den här israeliska premiärministern som kom fram till fredsavtalet? Han blev mördad i Israel.
De vill inte ha fred. De mördade premiärministern som skrev på ett fredsavtal. För att de vill ta över hela området. Genom våld, genom hot, genom fördrivning och genom förtryck. Ali, Ali. Det här är tydligt. De döda, det här Israel är den enda demokratin i Mellanöstern. Mördar man sina ministrar i en demokrati? Men vi gjorde det, Palme. Men vi låter Omar svara. Men i alla fall, jag säger inte att det finns inga extremister där, Ali. Okay? Men jag pratar om det folk vill. Okay? Israelerna, de är villiga att ha tvåstatslösningen. Hade palestinierna accepterat det? All right? De vill det, inte. 92. Palestinierna vill inte ha två stater. Nej, de vill ju 92. Till och med Hamas, som man pratar om mycket, och PLO, båda var överens. Vi accepterar två stater. Hamas hade i sin charter att de vill utplåna Israel. Ja, men så, man, 92 så var man överens om att okej, vi accepterar två statslösningen. Men det som har skett därefter är att man dödade premiärministern och man fortsatte med bosättningar. Vilket att man med tvång tog över hus från palestinska familjer. Jag vet inte vem som låg bakom mordet på premiärministern. Det var någon extremist, judisk. Judisk extremist. Ja, det var någon, som är för kolonialisering rakt av. Alltså, han vill inte ha fred. De vill, I opinionsundersökningen, om vi pratar om nutiden, okay, 70% av palestinierna vill inte ha Israel som stat. Okay. Absolut, det är inget konstigt. Alltså grejen är, vi vill ha judar, lyssna, judar right, som har rätt till marken får bo där. De här västerländska kolonisatörerna som heter Goldenberg, Markowitz. Om araberna och palestinierna vill att utplåna Israel, ja, att Israel ska inte vara där, då är de helt delusional. Det kommer inte hända. Det är okej, klart, för att de med våld, det kommer inte hända. Vi ser ju vad de gör med Gaza nu, de bombar sönder området. Palestinierna kan inte ha fred och vägra acceptera Israel samtidigt. Det kommer inte hända, okej? Nej, för att det finns terroristnationer där ute som bombar sönder och mördar oskyldiga barn för att kräva rätten till den här marken. Är det rättvist? Vi kan prata om varför det händer också. Varför det händer? Varför bombar de Gaza nu? Vad är din version av vad som hände 7 oktober? Ja, det är många som ville att du skulle säga vad du tycker om 7 oktober. Men man hoppar ju ganska mycket för att komma fram till det här. Och man vill ju säga att det här var katastrof det som hände. Vilket, absolut, det är civila människor som mister livet. Men varför skulle ni säga, jag måste civila, fråga, barn, yes, kvinnor. Yes, yes. Och sen rapporterna, det har ju erkänts, vissa som var där, israeler som har varit i den här kibbutzen där det skedde, har ju erkänt att det kanske inte var Hamas som mördade dem, för det var crossfire och många dog i crossfire. Och det här är en israelisk tjej. Nej. Det här är en israelisk tjej som har pratat till israelisk radio, men staten Israel tystar det här. Ali. Och vi ser även på de här gamla tanterna som släpptes som gisslan, när hon sa, ja, det var ett helvete när de tog mig, men de behandlade mig bra. Vad väljer media att visa då? Sen har vi också sett våldtäkter, mord och såg barn som avrättas. Såg ni den här videon förresten på kärringen? Liksom. Eller förlåt, tanten. Ali. Du tror inte på det att Hamas har skjutit familjer och barn? Alltså vi vet att det har skjutits familjer och barn, absolut. Ja. Men vem det var som sköt och inte sköt, det var crossfire. Hur menar du? Är det israelerna som har skjutit israeliska familjer och barn? Om det kommer ut en israelisk tjej som togs till gisslan av Hamas och berättar sin historia, jag kommer tro på den historien. Ja, kan vara sant, och det kan vara frågor som har skett samtidigt. Exakt. I hennes fall är det sant. Ja. Men och det finns också andra. Exakt. Men Omar, vad är din... Det är rena konspirationsteorier. Men hon var där! Vänta. Men Omar, vad är din version av vad var det som skedde 7 oktober då? Vad hände då liksom? Omar, var du där? I 7 oktober? Nej, det fanns journalister som var där. Journalister var där? Ja. Och antecknade när det skedde? De var där på plats? Såg inte. Såg på plats? Ja. Men det finns ju släppta bodycams från Hamas också som finns ute liksom. Har du inte sett efteråt? Jag har inte hört att journalister var på plats. Det har inte jag hört. Har du inte sett efteråt? Inte när attacken pågick. Ja. Men efteråt, har du inte sett videorna med journalister som går in i hem och visar blod överallt? Menar du att israelerna gått in i israeliska hem och skjutit familjer av misstag? Alltså det var inte att man gick in i hemmen, det var crossfire. De använde pansarvagnar och allt möjligt att skjuta med.
Hon säger det själv, alltså, det var på avstånd, man pansar, man sköt. Och sen vissa dog i crossfire och, lyssna, jag måste bara säga, varför tror jag på den här versionen? Eller varför tar jag den ens i beaktning? För att hon var där. En journalist som skriver en historia i andra hands historia kommer inte bara lika starkt. Det här är en person, men tänk, är inte Hamas en första källa också? Hamas har ju släppt egna videos själva, där de visar att de slaktar och mördar människor. De har ju släppt, alltså, materialet själva. Där de oskyldiga. Är de oskyldiga? Ja, de, festivalen, de, där de hugger huvudet av barn. Festivalen, liksom. Det är Hamas som släppte video. Det är Hamas själva som har postat det. Liksom. Alltså, som sagt, jag vet att det har mördats folk, absolut. Självklart, jag vet att det har mördats civila och jag säger inte att det är rätt. Det är jättetragiskt. Det är 1500 som har dödats, inklusive kvinnor och barn. Får jag fråga er? Får jag fråga er? Han säger för kvinnor och barn, du nämner. Det har dött 7000 palestinier, varav 3000 babysar, mannen. Barn! Varför ska ett barn födas inmurat? Är det? Jättebra fråga. Varför ska ett barn födas inmurat i ett område och inte ha rätt till att gå ut från det området? Hur är det en rättvis värld? Först. Okej, men låt mig fråga er, Omar, du också. Var det här helt oprovocerat, det som skedde? Vad tror ni? Var det helt oprovocerat? Alltså det jag kollar ju varje dag på nyheterna liksom, och för mig. Så vilka nyheter för frågan? Nej, men du vet, de var det. Jag vill inte ge dem någon cred liksom. Men för mig som bara kollar på nyheten samtidigt som jag dricker min kaffe, då var det ju så här, då var det Hamas som hade börjat kriga mot Israel liksom. Yes. Från ingenstans var det som jag fick, men jag är också här för att jag vill höra absolut, på era sidor absolut av det liksom. Men, och det här är problem. Ja, förlåt. Innan vi går in i det här, vems fel som är vad, kan vi bara avsluta historiebiten så kan vi fortsätta det här sen. För det känns nu, vi har hoppat över ganska mycket. Jag kan säga så här, är man intresserad av historien, hör av er till mig, kontakta mig, kolla på min podd, whatever. Det finns där ute, jag kan berätta den. Vi är inne i skönt mode, känner jag nu. Men du menar att det inte var så, att det var fred och lugnt i båda länderna och att eller hur menar du då? Jag ska berätta. Så jag frågar om det här var oprovocerat, för att när du berättade, du såg nyheterna och det verkade oprovocerat. Vad gör de här barbarerna? Alltså, förstår du? Omar känner kanske också att det var oprovocerat. Jag vet inte. Varför var Gaza som det är? Okej. Vilken anledning är det att Israel har kontroll över Gaza? Den här inmurningen. Ja, det skedde ett uppror 2004. Nej, när var det? Det var för ungefär 15-16 år sedan. Så man bestämde sig att mura in dem som en lösning. Ganska sjuk lösning egentligen. Men får jag bara berätta för er, varför tror jag inte på svensk media särskilt mycket? Det finns en anledning till det. Och den här anledningen kanske ni också kan förstå. Kolla, jag är iraker som sagt. Och Irakkriget 1990 så stod det en 15-årig tjej som hette Naira inför amerikanska kongressen och berättade om att invasionen av Iraker i Kuwait var extremt barbarisk. De slaktade barn, våldtog, mörda, det klassiska. Vi har hört det här. Och hela världen såg det här på tv och tänkte, damn, de här irakerna är djur. Vi måste slakta Irak. Så vad gör USA? Med hela amerikanska befolkningen och västvärldens stöd så tyckte man, det här är bra, vi mördar barbarer, vi gör det här av en rättvis anledning, okej? Efter kriget så går tiden och vad heter det? Såna här organisationer, non-governmental, NGO-organisationer, ni vet, olika organisationer, de undersöker Nairas historia, är den här sann eller inte? Det visar sig att hennes historia var helt fabricerad och hon var till och med dottern till den kuwaitiska ambassadören. Jag har faktiskt hört den historien, men vad är din poäng med det? Att hon gick ut i media och berättade det här och alla trodde på det och det rättfärdigade och stödde kriget i USA mot Irak. Ja, men det är tydligt ett problem när man inte faktakollar grejer, så där man och faktakolla ett annat problem liksom. Var att det här var 1990, sociala medier fanns inte. Det fanns inga andra källor att kolla på nyheter ifrån förutom våran tv. Vi trodde på allt i tv. Sen vi spolar framtiden. 2003 eller 2001, 11 september sker och nu går man in i Afghanistan och sen Irak igen. Varför Irak? Jo, vapen av massförstörelse. Och nu har tiden gått och vi har bekräftat igen. Det här är bullshit. Det stämmer inte. Kan vi fokusera på det som händer nu? Ja, men jag berättar anledningen till varför vi inte tror på media. Vi fattar liksom. Men jag exakt. Det finns så lögner har skett. Man har sagt att de här är barbarer och stycka huvuden. Och man gör det igen. Men det enda som är relevant är att titta på källorna nu och vilka som är legitima och inte. För det enda som är relevant. Vad är sant och inte nu? För mig, när en människa, hon heter Yasmin Porat. Det går att kolla upp henne på YouTube. Och intervjun finns med henne i israelisk radio.
Det där är en bra källa för mig, för hon var där. Hon blev gisslantagen och berätta att hon blev tagen som en mänsklig sköld. Det kan vara helt sant Hamas. Om massa andra grejer kan vara sanna samtidigt. Exakt, alltså, exakt. Även om det är en historia, Ali. Det är en historia. Liksom. Men jag har inte sett andra historier från människor som var där. Men det bara, jag har hört journalister säga saker. Men det är bara titta på sett... alla filmer som är släppta. Alltså, titta på vad Hamas släppt. Jag har sett många själva, av de här filmerna. Och många av de här filmerna som ni släpper, det är ett rum med blod. Och sen ligger det lite. Alltså, har du sett bodycam videorna? Jag såg en, ja, där de sköt inte, ner en bil. Det är inte en, det är många. Vad tyckte du hände i festivalen? Det som hände i festivalen, alltså så här, vad vi vet om festivalen var att den flyttades, den skulle vara i ett område, den flyttades till ett annat område typ så här 42 timmar innan. Det är en grej. Och det här området hade mycket mindre säkerhet. Men menar du att israelerna vill att... Jag kan säga så här, Israel som stat, de har ju begått folkmord tidigare. Vi har pratat om det, vi har berättat det. Så att jag är inte chockad om de gör det. Och vi ser vad de gör nu, alltså snälla. De här palestinierna, de har... vapen och bomber som de bygger hemma, och de möter ett av världens mest avancerade militärer. Och vad väljer de att göra? Igår bara, de stängde ner internet för hela Gaza. Alla telefonkommunikationer stängdes ner för hela Gaza. Ingen vatten kommer in där, och vattnet som finns är smutsigt nu för att det forceras inte och görs inte rent. Ingen bensin kommer in där. Ingen elektricitet kommer in där. Ingen mat kommer in där. Det är absolut massa oskyldiga palestinska människor är dött. Absolut. Men det behöver inte betyda att det här inte är sant. Menar du att Hamas inte har slaktat oskyldiga israeler? Har det inte hänt, menar du? Det har säkert hänt, jo. Jag vet att det har säkert hänt, absolut. Det har dött oskyldiga israeler. Men okej, om vi ska prata om oskyldiga liv som har gått åt, så kan vi kolla statistik. Hur många oskyldiga palestinier har gått åt i decennier? Kan jag få fråga det till båda er då, som säger Piers Morgan? Vänta, innan. Hur många palestinska liv har gått åt i decennier, och hur många israeliska liv har gått åt? Och varför väljer vi nu att prata om oskyldiga liv när israelerna har gått bort? Inte de här lika mycket värda? Alla oskyldiga liv är lika mycket. Det verkar inte som det, Gustav, tyvärr, alltså, helt ärligt. För att nu hela världen går nuts när det här sker mot Israel, Ali, men mot Palestina, det är okej. Det här, allt som händer är Hamas fel. Okej? Okay? Mm. Det är Hamas fel. Hamas visste att om de gör den attacken som de gör, okej? Okay, att Israel kommer svara. De är antingen smarta terrorister som hade det som mål. De vill stoppa fredsprocessen mellan Israel och arabvärlden. De vill återuppstarta jihad inom hela arabvärlden mot Israel. Så de tyckte, okej, okay, vi gör det här. Israel kommer svara, det kommer dö massa människor från vår sida. Och världen kommer bli upprörd. Så det är versionen om de är smarta terrorister. Eller de är efterblivna terrorister som inte förstod att Israel kommer svara. Så de förstod, alla vet. De förstod, så det är Hamas fel egentligen. Okay? Okay. Så de visste att Israel måste svara. Och de använder civila i Gaza som mänskliga sköldar. Det stämmer inte. Det stämmer inte. De har... Hur använder man någon som en mänsklig sköld? Gazaremsan är 40 kilometer lång. Och det bor 2 miljoner människor där. De har ingenstans att ta vägen. De har weapon depots i nära residential buildings, sjukhus. Det finns ingenstans att ta vägen. Det är 40 kilometer långt, 2 miljoner människor. Vart ska man gömma sig? Och en annan grej. Nu, du är polis, Filip, eller hur? Du är polis. Ja. Och han ser att man använder mänskliga sköldar. Förlåt, jag skrattar. Det är hemskt. De syftar på att Hamas lägger sig nära mänskliga sköldar. Men låt mig säga nu, du polis, okej? Okay? Och du får nu mandat av din befälhavare att du vet, det finns en kriminell snubbe i den här byggnaden. Och i den här byggnaden så bor det massa civila. Men din befälhavare säger, spräng skiten. För att han är där. Och det är civila där också. Och så säger man, men det här, han använder dem som mänskliga sköldar. Kommer du då med bra samvete spränga upp hela skiten, eller? De sa ju att folk ska flytta på sig. De har kastat ut flyg. Och det där är ett brott mot internationella lagar. Att tvångsförflytta människor. Ali, det finns, lagar. Det finns en verklighet som vi måste prata om just nu. Ja. Vad tyckte Hamas att det ska hända? Vad trodde de? Vad ska Israel göra? Ska Hamas gå ut och slakta 1500 oskyldiga israeler? Och Israel bara...
okej, okay, well, too bad. Okay, vi ska bara låta dem vara. Det finns, absolut, det var fel. Men att begå det här massmordet och utrotningen av ett folk är ännu mer fel egentligen. Men det är ingen tävling om vem som har mest rätt eller fel. Vi vill bara ha fred här egentligen. Men en annan grej... Men som du säger där, vi vill bara ha fred här egentligen. Absolut. För det var det vi försöker driva och det är ju omöjligt som det är just nu. Exakt, vi vill ha fred egentligen. Men är det konstigt att människor i Hamas gör det de gjorde? Tänk er nu, i Sverige, vi är typ 2 miljoner invandrare cirka. I Sverige. Vi alla invandrare från olika nationaliteter, vi samlar i gaddar ihop oss. Vi blir beväpnade av Ryssland och vi driver ut er svenskar från era hem, från Stockholm, från era favoritfinaste områden längs kusten, skärgården, Grebbestad, whatever. Vi driver ut er därifrån och säger det är vårat och Ryssland säger ja, det här är erat, varsågoda, kör. Och inte nog med det, ni gör civil olydnad, ni gör upplopp, ni blir arga och då murar vi in er allihopa i Borås. Runt en mur, vi tränger in er i Borås. Vi tränger in er i Borås, vi murar in er och vi har ett av världens mest avancerade militärskydd runt om hela Borås. I 15-16 år, barn föds där i Borås, de får inte ens gå utanför Borås. Har du släktingar i Stockholm, du får inte träffa dem för att du är inmurad och det här är ditt liv. Är det då konstigt att ett gäng unga hopplösa boys gaddar ihop sig och slår tillbaka någon gång? Jag är inte förvånad över det, helt ärligt. Är det rätt eller fel? Det är absolut inte rätt att ta civila liv, men jag är inte förvånad att det sker. Ja, men din analogy funkar inte. Det skulle funka om det var på det sättet. Det var exakt det. Om det var på det sättet, om vi pratar om Sverige nu. Det är om svenskarna kickas ut från Sverige, okej? Och de blir slaktade över hela världen genom historien. Och till slut de säger, okej, men det verkar som att vi behöver återvända tillbaka till Sverige, okej? Vi har ingen annanstans att gå. Så de går tillbaka till Sverige och de hittar, jag vet inte, Tyskland. Som säger, okej, vet ni vad? Ni kan ha Sverige tillbaka, all right? Vi kan, men det finns massa araber som bor här i Sverige nu. De har bott här i typ... några centuries. Det stämmer inte ens. Araberna, alltså, folket har konverterat till islam. Det är samma människor som var judar. De är etniskt annorlunda, samma människor. Araber är semiter. Genetiskt är araber semiter. Om man pratar om antisemitism. Med antisemitism menar jag anti-judisk sentiment. Okej? Om du gör 23andMe eller My Heritage eller någonting sånt, det kommer inte visa att du är jude, Ali. Kanske. Det kommer inte göra. Du kommer inte bli... Vad skulle du säga att jag visar? Du verkar veta. Vad skulle du visa? Jude. Så det finns en... Etniskt, de är annorlunda. Men i alla fall, okej? Okay? Så det finns massa araber som bor i Sverige nu. De har bott ett tag. Och svenskar kommer tillbaka. Och Tyskland säger, okej, okay, vet ni vad? Ni kan ha en stat här också. Så vi kommer ha arabland och Sverige tillbaka. All right? Yeah. Och sen araberna, nej, fuck that. Vi ska döda dem. Okej? Okay. Okay? Vad ska du göra? På svenskarna bara, nej, men vi vill ha stat ju. Vi kan bo tillsammans. Ni kan ha era stat och vi kan ha vårt hemland. Okej? Okay? Och nej, vi ska döda er. Och svenskarna var, okej, okay, ni verkar vill döda oss. Så vi kanske borde ha kontroll över er möjlighet att få till vapen. Mm. Och det är det som hände. Okay. Mm. Frågan är hur vi når fred nu. Ja, hur når vi fred? Det är omöjligt att nå fred om palestinierna fortfarande har inställningen from the river to the sea. Det kommer inte hända. De måste inse det. Okay? Det kommer inte hända. Det är bara delusions. Vad tror du, Ali? Hur når man fred? Hur man når fred är att kolonisatörerna vänder hem till Polen och Tyskland och Ungern där de kommer ifrån. Och vi såg det nu när Hamas grejen hände. Vad såg man hända då? Jättemånga av de här människorna drog till flygplatsen för att de ville resa hem till Polen, Tyskland, USA, New Jersey. För det här är inte deras hem. De har bara, du föds nu och du har någonstans i släkten en jude så du kan åka ner. Du kan få ett hus i Israel, vet du det? Bara bekräfta att du är jude på något slag. Du har birthright. Alltså när du föds har du rätten till ett hem i det landet. Hur är inte det konstigt? Ali. Jag måste jobba för mina hem, men som jude, du kan slita ut en palestinsk familj och få det hemmet gratis. Ali, tror du att alla... Och det här är ett brott. Vänta, det här är ett brott mot... Vänta lite, vi tar en sak i taget. Bara låt oss svara på det. Kan vi ha en diskussion? Men bror, det går inte att diskutera. Det går inte att diskutera, för det här är orättvisa. Jag vet inte, hur ska vi diskutera orättvisa? Ali, om vi vill vara pragmatiska, okej? Och nå fred, kan vi nå fred
om vi insisterar på from the river to the sea. Kan det hända? Ja, det kan hända, absolut. Det kan inte. Jo, judar får stanna kvar, alltså. Judar ska inte gå någonstans. De ska vara kvar, men kolonisatörerna, det är skillnad, Omar. Först och främst, de är inte det. Är de inte kolonisatörer? Så om Filip föds jude, han har rätt att slita ut en familj. Vi har gått igenom det flera gånger, och vi har olika syn på det. Okej, men nu pratar vi om pragmatik här. Okej? Det kommer inte hända att israelerna lämnar Israel Ali. USA som enligt mig är den riktiga terrornationen som mördar oskyldiga, 1 miljon iraker baserat på lögner gick bort. Mina släktingar, Sverige idag har problem med invandringen. Man vill inte ha invandrare i Sverige på grund av att det funkar inte. Så sluta bomba dessa länder. Jimmy Åkesson och grabbarna gick till val på att man ska hjälpa dem i sina hemländer. Men ändå så väljer Sverige att ta avstånd i omröstningar om man ska stoppa kriget där i Gaza. Det funkar inte, Omar, det funkar inte. Vi försöker det här är okej, det är känslor, men det är också fakta. Vi har hittat någonting som vi kan hålla med varandra om, okej? Förlåt om jag kör över det. Alltså, det kaffet var starkt, grabbar. Hålla med varandra om att det kommer inte hända att Israel lämnar Israel, okej? Kan vi enas om det oavsett vad orsaken är, all right? Oavsett om vi tycker att det är rätt eller inte. Okej. Så kan vi vara. Så det kommer inte hända. Okay. All right? Så du kan inte insistera att du ska ha det. Och insistera att du ska ha fred samtidigt. Det kommer inte hända. Mm. Så vi pratar nu om hur vi ska praktiskt och pragmatiskt nå fred. All right? Hur vi ska göra det. Yes. Okej. När vi kollar på hur palestinier lever där idag. Men vi ska ju prata om fred. Eller? Ja, vi ska ju uppnå fred. All right. När vi pratar om hur palestinier lever där. Vi har etablerat att de är inmurade i Gaza. Och det här är inte bara Gaza. Det här är även Västbanken. Och det här med bosättningar är olagligt enligt internationell lag. Jag har skrivit det. Artikel 49 av den fjärde Genèvekonventionen säger den ockuperande makten bör inte förflytta delar av sin egen befolkning till det ockuperade området. Så då, det sker olagligheter. Och det sägs också, nu svarar jag inte direkt på frågan, men det finns också lagar kring väpnat motstånd som rättfärdigar att man får göra väpnat motstånd enligt internationella lagar. För att vi ska uppnå fred så bör rättvisa skipas, jämlikhet bör också skipas, för att palestinier är inmurade och i Västbanken så bor de i områden och sen får de inte vistas i andra områden. Varför? Det är olagligt för dem. Det är checkpoints, militära checkpoints på dem. Får jag prata färdigt? Militära checkpoints på dem, så att om du ska ut från ditt hem, du måste genom en checkpoint där det sitter en israelisk man som ska godkänna att du får gå ut. Och ibland kan de hålla dig där utan anledning i 3 timmar. Då antar jag att du hävdar att det är för att de kan göra typ terrorism eller de vill döda israelerna. Okej, så jag vill döda Israel. Du är en soldat, du är en av världens mest avancerade militärer. Jag är en civil. Det funkar inte, den här maktbalansen funkar inte. Vi kan stoppa den konflikten helt, okej? Om du bor i områden med någon, och du har övertag, men du vet att de personerna vill döda dig. Ska du, by the way, kanske ni kan gå helt fria och här också några vapen och hoppas att det går bra. Mm. Nej. Okej, men vem vill döda vem egentligen? Praktiskt, det är inte praktiskt. Vem vill döda vem egentligen när statistiken visar hur många palestinska som faktiskt har dött? Jämfört med hur många israeler som har dött. Men det kan vara en annan skillnad också, för att det är så här, låt oss säga att det är fler palestinier som har dött. Mig. För det är någonting som måste tas upp också, är det här, hur dör folk? På vilket sätt dör folk? Många har ju dött för att det är så här, Israel, ja, de har skjutit människor, absolut, det har skett. Däremot har israeliska styrkor har inte torterat, våldtagit och mördat barn. Va? På det sättet. Va? Som Hamas har gjort. Liksom. De fängslar barn, mannen. Barn fängslas för att de yttrar sig mot staten Israel. 12-åriga barn sitter i fängelse idag. Vill det här barnet också döda israeler? Kan du länka till någon form av bevis? Självklart, för det här, liksom? Finns massa bevis. 100%. Gå in på Amnesty Internationals historia och kolla listan på krigsbrott som utförs av staten Israel mot palestinier. Och kolla på listan som palestinier, brott som palestinier utsätter Israel för. Kolla, det finns en lista. Ja, men det är bara titta där. Titta på vad Hamas har utsatt Israel för nu. Det är det vi pratar om du ser den här festivalen. Det är de bilderna som precis har skett. Liksom. Men varför kollar man inte på alla andra genom hela historien? Jag tror du har erkänt att det var liksom såklart fel med liksom terror mot civila. Det är civila, så, självklart. Håller du med att det är fel det Israel gör mot Gaza just nu? Nej, det är inte fel. Wow, så det är barn. 7000 barn har dött.
Förlåt, 7000 människor har dött, varav 3000 barn. Det var, du säger att det inte är fel. Är det? Nej, men han säger det inte fel. Vänta, det är barn som dör. Vänta. Jag sa att det är fel att civila i Israel men alla dör. Alla tycker att det är fel att och barn dör. Och han säger det Israel gör är okej. Okay, det är inte fel. Vänta. Men jag vill gärna höra Omar svar på det. Det är tragiskt. Men det är rätt. Men det är rätt. Hur kan du... Vänta, säger du att det är rätt? Det är rätt. Vänta. Nej, jag är klar. Jag har inte avslutat ens. Jag är klar. Han säger att det är okej. Men 3000 barn. Men det säger vi inte. Att Israel försvarar sig. Jag kommer inte att diskutera med Israel som säger att det är okej. Det är rätt att Israel ska eliminera Hamas. Okej. Okay. Ah, är... barn, babysar, civila. Nej, jag är färdig, grabbar. Tack för inbjudan. Det här är oförklart. Jag är jätteledsen. Men en sån här människa, men som rättfärdigar mord av barn, det går. Jag kan inte diskutera. Men det tycker vi inte är rätt. Ingen tycker nej, det. Jag sa precis det. Jag sa att det är tragiskt. Du sa att det var rätt också. Spola tillbaka. Det finns. Jag sa att det inte är fel att Israel attackerar Gaza. Eftersom att de måste eliminera Hamas. Men jag är också lite chockad att han säger det. Men jag vill ju höra varför han säger det. Du vill inte höra... Men ni har ju lovat mig en grej. Inför det här podden. Filip, du vet vad löftet var. Att vi ska boka in det, ja. Exakt. Ja, det har vi på det. Men tack så mycket. Men, för det är väldigt besviken på det, Omar. Men oavsett, grabbar. Men som sagt, alltså, vi har ju gått igenom det också. För det är jättefruktansvärt och det är hemskt att barn dör, liksom. Det vet ju, och ingen tycker det är konstigt, men jag är med, alltså Israel måste ju få försvara sig. Men det går ju, det var ju en fråga jag hade till Omar, är det inte en, alltså, ja, man ser ju, det är ju en otrolig bombning av Gaza, är det inte fel, överdrivet, vad du vill? Så här. Det är inte fel att Israel attackerar Gaza, okej? Okay? De måste eliminera Hamas, all right? Så, och de måste samtidigt minimera att oskyldiga drabbas. Så, men idén att det är ingen oskyldig som dör i krig, det är verklighetsfrånvänd idé, okej? Okay? Så du måste försöka minimera alla oskyldiga förluster. Men gör de det då? Ja, de sa att de ska flytta på sig till södra om Gaza. All right? De har varnat dem i förväg. Och vad praktiskt, vad ska de göra? Ska de bara tillåta Hamas vara i Gaza? Eller vad ska de göra? Ja, det är... Säker på att du inte vill svara på det istället, Ali. Okej, men ha det gött då. Ha det gött då. Tack, jag håller på sidan. Tack för den tiden du gav. Men... Tack för den. Ja, men okej, Omar, nu är det ju bara du som inte kan bli avbryten här, men jag kan ju leka djävulens advokat och fortsätta, alltså just att ja, hela världen vill bli åt fred, och så är det verkligen det, gör Israel rätt taktik, hur når vi fred då med det här, liksom, är det rätt att bomba Gaza, alltså, ja, varför? Du måste... Jag vill nästan låta som Ali, imitera. du kan... Bror. Ja, exakt. Så här. Vi kan inte prata om moral utan att prata om verkligheten. All right? Så vad ska Israel göra? De måste eliminera Hamas, right? De måste. Ja, det är en terrororganisation, ja, som har precis... De verkar vara ett stort problem med det här, alltså. Men hur många är de? Alltså, vet man hur många de är? Är det flera tusentals eller? Det finns uppskattningar mellan typ... det fanns en uppskattning typ 66 000 2014. Så ja, de är så många. Kanske 80 000 eller någonting, vem vet. Men vill inte då Israel egentligen bara... det låter grovt, men bara liksom bomba sönder hela Hamas då? Alla som är med där. Och, och sen är det fred. Eller liksom, men där är ju problemet, då kommer de bomba all civilbefolkning också. De måste gå in. Okej? Okay? Men när de går in, de måste också förbereda marken för att gå in. Eftersom de måste minimera också hur många på deras sida ska dö. Det är väldigt svårt om du går in i en defended base. Du kommer väldigt många israeler dö. All right? Så du måste förbereda marken. Och det du ska göra att förvarna folk som bor där. De måste flytta på sig. All right? Och du förbereder marken för att gå in och sen kriga. Och det kommer civila dö. Vad innebär det att förbereda marken egentligen? Vad gör man då? Du måste bomba det. Ja, du måste bomba det. Du kan inte gå in i ett väldigt tät befolkat område med väldigt många buildings.
Det kommer inte funka. För man har ju också pratat om det här att om Israel skulle bara sätta sig och förhandla fred vid, i den här positionen efter att liksom det här massslakten har skett av deras folk, så skulle det ses som ett tecken på svaghet väl också. Ja. Alltså att de måste svara för att de kan inte göra någonting. Ja. Och det som är egentligen grejen, att Hamas visste om allt det här. De ville att det ska hända. De använder sina civila som bränsle för att återuppstata jihad i hela arabvärlden. Mm. Mm. Och för det som du också pratat om, tyvärr är det väl också så att Hamas har ganska stort stöd bland befolkningen. Ja, det är svårt att veta. Någon survey, det var typ 53% eller någonting sånt. Ja. Så det är svårt att veta, men det är inte alla. Men ja. Jag får ställa de frågor jag har, Omar. Mm. För att det finns ju en bild man har av att när det var en tvåstatslösning på G, så var det väl ändå lite 50-50 i area, gissar jag. I landet, som du förstår menar. Eller? Alltså då skulle de få Västbanken och Gaza och så Israel emellan, och så då är det hyfsat jämbördigt. Ja. Ja, och nu har ju liksom Israel expanderat och ja, då Palestina krympt. Inte det. För då förstår jag, du är inne på att ja, men det är för att palestinerna vill ha allt och de vägrar liksom då enligt dig mötas. Men ja, är det inte fel av Israel med den expansion som har skett, och då kanske även som han säger då murar in eller vad han kallar det. Det är kanske det som settlements i Västbanken, det är, ja, man kan ifrågasätta, men problemet är exakt, ja, att det inte finns tvåstatslösning i alla fall. Så det kommer inte lösa eller komplicera problemet så mycket. Om hade palestinierna velat ha tvåstatslösningen, det är en annan sak. Så det, du kan ha typ Västbanken då och Gaza och that's it. Men är jag helt dum i huvudet som tänker så här? Ja, exakt. Vi kan ha en tankeexperiment om Hamas eller PLO egentligen, för even med Fatah, om de hade samma militär kapacitet som Israel, om det var like tables turned, det hade inte funnits judar alls på hela regionen, på området. Så det är bara det som vi behöver titta på för att förstå att Israel, de dödar inte civila avsiktligt. De hade en taktik som heter roof knocking förut, att de släpper projectile on the roof of buildings innan de bombar, för att varna folk som bor där att lämna. Och det är folk, det är känt, folk kan kolla upp det. Och är det en strategi av någon som vill faktiskt döda civila som bor där? Det makes no sense. Men vad är exakt då, vill de åt för då? En Hamas-gubbe i en källare eller? Bara för att förstå. Tunnels as well. Det finns tunnels under. Det är tunnels. Men okej, okay, kan vi inte leka klart det experimentet då? Som sagt, Israel ockuperar Gaza ordentligt liksom, och tar över. Vad skulle ske då? Vad skulle motreaktionen från omvärlden vara, tror du? Vad skulle bli påföljderna? Om de skulle gå in, Israel går in och bombar allt liksom. Vad, nej, det kommer inte gå. Det kommer precis, vara krigsbrott. Vad är det du vill? Vad är lösningen lite då? Så här, jag tycker att det som måste ske nu, att Israel som de gör nu, att förbereda, det är som sagt väldigt tragiskt att civila dör. Oh. Och de borde flytta på sig. Men vart ska de dra då? För jag vet att bara för att alla inte är här nu, men han sa ju att de har ingenstans att ta vägen. South Gaza, de säger att norra Gaza ska evakueras. Och det är inte en perfekt situation. Det är självklart att det kommer bli typ inte så bra omständigheter i södra Gaza. Men det är krig. Men vem som har dragit det kriget? Vems fel är det? Så det är helt absurd att säga att okej, vi kommer att Hamas attackerar Israel. Och på grund av att det finns civila där, så Israel ska inte göra någonting. Eller inte försvara sig.
Yes, precis. Så de, bara för att svara klart på den frågan. De måste gå in. De måste kriga mot Hamas. De måste eliminera Hamas helt. De måste, men de kan inte lämna då. Så de måste se till att det finns institutioner i Gaza för att styra Gaza och samarbeta med palestinier där och ha ett val där Hamas inte deltar också. Så de har en icke-terroristisk regering. Har Hamas varit med i att man kan rösta på dem eller ja. Vadå? Ja, Hamas är folkvalda liksom. Oj, Jesus. Men det är väl inte de som leder Palestina? Alltså, det är Gaza, ja. Gaza, och sen Fatah leder Västbanken. Ja, det är så det är. Okay. Ja, ja. Och det finns andra partier som är mer eller mindre israelfientliga. Och de kan vara en del av lösningen. Det är inte perfekt. Men det finns en verklighet som vi måste förhålla oss till. Det är den bästa av de dåliga lösningarna liksom. Alltså den minst dåliga lösningen kanske. Ja, för det kommer bli en humanitär kris och sådär, men minst människor dör kanske på det här sättet. Ja, det vet du fan alltså. Alltså om inte annat också på grund av taktiken ändå, så då kommer ju otroligt många palestinier dö om hela Hamas ska utrotas antar jag. Ja, om inte tillräckligt många evakueras då. Hur ska folk kommer dö oavsett eller? Har du en lösning där? Nej, det finns inget krig som där oskyldiga inte dör. Så vi har blivit väldigt och det är bra att vi har blivit väldigt känsliga när det gäller mänskligt liv. Men i krig dör folk. Och igen, det är tragiskt, men kan palestinierna fly nu? Jag tänker, är det någon gräns som har öppet för dem ifall de skulle vilja fly? Hur vet vi det? Nej, Egypten stänger gränsen. Ja, visst gör de det? Det är också intressant. Ja, de vill inte ha palestinierna i Egypten. Varför då? Av flera skäl. Ett av dem att de vill inte ha Hamas i Egypten. De har haft problem med Hamas-kopplade militanter i Egypten. De hade haft ett krig med dem under väldigt lång tid i Sinai. Och de vill inte ha 2 miljoner i en stor flyktingsläger i Sinai. Det kommer att destabilisera landet ekonomiskt och demografiskt, och de vill inte ha det. De vill inte ha massa problem. Och de ser Sverige. Sverige tog väl in typ 100 000 och sånt där, och det skapar ju problem. Så jag kan tänka mig att 2 miljoner människor, det händer nog grejer då. Ja, och det de ser utåt i alla fall officiellt, att de vill inte medverka till displacement of Palestinians. Ska man dra in biståndet till Palestina, var det flera som undrar av våra följare? Ja, det tycker jag. Jag tror inte bistånd hjälper inte. Det finns humanitärt bistånd. Det gör det ju om det går direkt, men du tänker att det går till Hamas, liksom. Att det läggs på vapen istället för sjukhus typ. De använder även fuel. De använder fucking like water and sewage pipes för att tillverka raketer. Så det är också någonting som en till sak som talar emot tvåstatslösningen. Tänk om Hamas eller området Gaza var inte kontrollerat alls av Israel på något sätt, och de har typ fri tillgång till all vapen som kan komma från, jag vet inte, Iran, Ryssland, vad som helst. Det skulle vara en väldigt stor säkerhetsrisk. Men så Sverige liksom finansierar kriget lite grann då, genom att skicka bistånd just nu då? Ja, det inte bara det. Sidas water pipes har använts till raketer. En fråga som ändå uppstår i mitt dumma huvud är ju så här, för det har man hört en del att säga, ja men palestinierna de vill, det är liksom allt eller inget, och de vill mörda judar och men varför skulle eller varför är då i så fall Israels inställning annorlunda? Varför för det skulle nog aldrig hävda att de är lika mordiska mot då palestinier. Vad är det som gör att det ens finns en skillnad i så fall? Förstår du min fråga? Ja, enligt här, det har funnits de som är mer extremista som har, vill ha också from the river to the sea. Och det är väl samma såklart hela Palestina. Men grejen är så här,
sedan början israelerna eller judarna, de accepterade att det kommer finnas två stater där, och sedan början har araberna vägrat det. Mm. Så det har varit den inställningen som var sedan början, och det med Arab nationalism, det har också bidragit till den konflikten. Innan det fanns inte palestinsk stat. Palestina var en del av det som heter Greater Syria, Ottoman Syria under Osmanska riket. Så det fanns inte the state of Palestine. Men så jävla dumma frågor, men så här, om, för det är också så här, det skapar ju såklart terrorism och hat att då bomba eller att hårt mot hårt i som en ond cirkel på ett sätt. Finns det, skulle inte Israel kunna tänka på något sätt, jag vet fan vad ska man säga, mindre aggressivt för att minska Hamas-stödet? För du har en jättebra poäng där, för det såg man ju jättemycket under Afghanistan-kriget när USA bara bombade hela Afghanistan och fick civilbefolkningen emot sig. Liksom. Ja, exakt. För då blev det ju helt omöjligt. Så man måste ju få ut de civila för att också förkorta hur länge kriget pågår. Liksom. Så det ligger ju även i deras intresse, även om de inte hade brytt sig om mänskliga liv, vilket de troligtvis gör. Liksom. Så. Men grejen är, de försöker minimera att oskyldiga drabbas så mycket som det går. Så det är det. De har, okej, så här. Även som du ser, även om de inte bryr sig om mänskliga liv, all right, det är praktiskt sett, pragmatiskt, inte bra för dem. Inte bra PR. De förstår att om det blir många som oskyldiga som dör, att världen kommer reagera. Så för dem egentligen, för deras self-interest, de ska minimera det så mycket som det går. Så de bedömer att okej, det är den graden som vi kan acceptera. Så här, du också har skyldighet gentemot ditt eget folk. Och du kan inte vara in charge och förstå om du inte förbereder marken för en invasion. Det är många bland ditt folk som kommer dö. Och du säger, okej, what to do? Vi ska bara göra det. Så, ja. Ja, frågan är ju, men det har kanske besvarat det. Men just det, finns det inget annat man kan göra från Israels håll än att bomba så pass mycket som de gör? Liksom? Det är väl det man... Det säger du nej på, liksom. Det måste man... Nej, och det som vi pratade om innan, att sätta sig vid bordet och försöka fredsförhandla nu är ju inte möjligt, eftersom att man måste svara på Hamas-attacken. Och det... Vad ska de göra? Ja, det är det jag frågar. Ja, ja. Men det finns andra alternativ, till exempel att inte göra någonting, att fortsätta som typ innan 7 oktober, så inte reagera alls på det Hamas gjorde. Ja, vad har varit fel med det då? Då kommer ju bara Israel-människor dö och ingen får någon konsekvens. Och det som vi tryckte på också, att det uppfattas som ett tecken på svaghet. Ja, men man hade inte behövt, ja, absolut, men man hade inte behövt hämnas då hade man bara kunnat stärka upp, vad vet jag, säkerheten, alltså, så det inte händer igen. Men det händer väl hela tiden. Nej, det hoppas jag inte. Men ja. Men det har visat sig att Hamas, även när Gaza under siege som den är, att de är fortfarande en stor säkerhetshot för Israel. Så de måste eliminera Hamas nu. Och Hamas ska elimineras. Och när objektiv är att Hamas ska elimineras, vad ska Israel göra då? Ja, men jo, det är absolut, de verkar ju vara det största problemet här, Hamas, 100%. Det är hopplöst. Jag vet fan, man kan väl argumentera för att det kanske finns ett smidigare sätt än att bomba allt, att man kan ha någon form av stingoperation, liksom, att man så här assassin som smyger in och exekutar. Ja, det är ju allt sånt jag, men det är väl också, för det är så jävla dystert. Jag märker det, ni gör mig ändå lite klokare, jag som är helt nästan oinsatt, liksom, att det är ju fan pessimistiskt. Det är ju verkligen krig. Det är två, vad fan ska man... För det är ju så många naiva svenskar, tror jag. Vi kräver, alla bekändisar, liksom, att vi ska bli fred. Ja, hur fan? Fuck, alltså.
Ja, nej, det är, man har ju inte satt sin situation där fred är möjligt exakt nu. Det är väl inte det. Det är faktiskt omöjligt på tag. Får man väl tro. Ja, det är ju dystert att landa där bara. Men det, det är, fred är inte möjligt innan palestinierna accepterar att erkänner Israel. De måste inse det. För då tänker du, då hade de kunnat få tillbaka nästan då land av Israel. Då hade man kunnat göra två. Okej, tänk dig om Israel verkligen tror på att palestinierna vill ha fred. De accepterar Israel där. De kommer vara fredliga grannar. Och det är ingen hot alls. De är okej, det är great. Vi kör. Det är de som de ville sedan början. Men nu är det inte så. Palestinierna accepterar inte Israel. Mm. Nej, och det är ju då historiska anledningar de vill ha. De deras alltihop och så vidare. Ja, just det. Mm. Jag vet inte ens om vi kommer så mycket. Nej, det är det man där känner. Det var ju... Ja, jävlar. Vi aldrig lämnar oss. Vad var det han blev angreppad? Jag var inte med. Det är de här jävla bombningarna och de liksom oskyldiga civila palestinier och barn som dör i ganska stora mängder också. Alltså det terrordådet skedde var ju typ det värsta någonsin sett, men sen också då hämnd eller liksom motreaktion, och då sa man att det är det enda de kan göra för att stoppa Hamas. Och då när han liksom då tycker han att man kan inte försvara de bombningarna, då är det ingen idé att snacka. Han tolkar han sa att det är fel att Israel dödar barn på det sättet. Och jag sa att det inte är det. Men jag menar inte att det är inte fel att barn dör, men jag säger att det är inte Israels fel så att det händer. Det är Hamas fel att det blivit som det blivit liksom. Ja. Ja, okej. Det vart ju nästan som någon form av missförstånd då egentligen. Nej, eller? Nej, det är klart inte det. För att det är klart att Israel gör det nu på grund av en Hamas-attack som var helt fruktansvärd. Men historiskt så är det ju... Och det är Israel som bombar. Det är klart att från den sidan så är det ju... Alltså, vad ska jag säga? Det är ju fruktansvärt. Alla civila dör. Det är så jävla hemskt. Ja. Men därför, just eftersom det är så enkelt att vara överens om att det är fruktansvärt att civila dör. Så jag tänkte att vi skulle komma över det lite. Men nu fastnade vi ändå i den att det är så här... Ja, du säger att det är okej att civila dör. Liksom, men det är så, nej. Mm. Ja. Ja, nej. Nej, men ska vi wrap it up då, jag tänker? Vi tackar Åhörs jättemycket för att han kom och stannade kvar. Du höll lugnet. Ja, jag försökte i alla fall. Ja, men du, fast du höll lugnet lite sämre än vad jag trodde. Är det sant? Ja. Men jag fattar det. Alltså, det är inget konstigt, men jag hade som bild av att du är den mest stoiska, känslodöda psykopaten i Sverige. Liksom. Man kan bara bli avbruten så många gånger innan man blir lite irriterad. Jag upplevde inte att Omar blev hetsig egentligen alls. Nej, jag tycker inte jag heller. Det kanske var så att du behövde luta dig fram och höja rösten lite grann. Men det vart ju också rätt så höga toner i podden, så att... Vi tackar Ali för hans medverkan också, så länge han var med. Ja, tack också. Så fan, det är absolut. Både stort och modigt och... Absolut, och han ska ju få ett eget avsnitt också, som var överenskommelsen i detta. Han ska få prata utanför Palestina-Israel-konflikten. Men Omar, man får gå in och lyssna på er podd där, Sista måltiden. Yep. Väldigt, väldigt bra podd. Nice. Vad kan man följa dig med någonstans? Twitter, jag finns på Twitter, Instagram. Jag skriver också i bulletin så. Men du vill inte avsluta med något bättre än någon form av... Han är så extremt nöjd. Har du ingen perfekt lösning på alla problemen här? Kom. Vad vill du? Nej, jag menar precis, vad vill du? Du vill bara att det ska krig. De ska bara utrota Hamas, det är det enda som finns. För jag fattar det, men då har jag kanske fått fel. Okej. Hamas är ett hinder för fred. Så jag vet. Det fattar jag. Det hindrat måste elimineras först. Och sen Israel ska gå in, och det kommer vara en tillfällig ockupation av Gaza där de säkerställer att det finns institutioner för att styra landet. Men då är det lika bra att jag går. Det är väl krig liksom. Att lämna över till palestinierna. De kan inte, det kommer vara ett väldigt stort misstag om de bara går in, eliminerar Hamas och går ut. Det kommer vara typ jihadist kaos där. De kan inte lämna det utan styre, så de måste lämna över till någon annan regering som inte är en terroristorganisation. Ja, det hade funnits något humoristiskt i att om du också gick liksom. Ja, men jag skojar, det blir ju så. Det blir så. Så Ali har ju en poäng, man kommer inte så mycket längre. Vi får
Fan, det är kreabol. Ja, fy fan. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Arige, bäst i framtid. Vi gjorde vårt bästa, vi försökte lösa det här, men det gick åt helvete. Det gick inte. Vilken skräll att vi inte löste Israel-Palestina-konflikten. Det var nära.